Då sätter jag igång. Jag ska beräkna väldigt mycket här utifrån de här mätvärdena. Jag har pH värden här och sen antal. Så det här har jag frekvens så jag väljer statistik. Trycker på menyval 2. Och så skriver jag in pH värdena sju. 7, 7,5, 8, 8,5, 8, 8,5 och 9. Sådär. 9, 8,5, 8, 7,5 och 7. Sådär. Och så sen i nästa lista då skriver jag frekvensen. Så 3 10 14 7 och 1. Sådär. Och så sen vill jag beräkna. Så då går jag på kalk. Så jag trycker F6 här två gånger. Och får kalk här. Så jag trycker F2. Och så sen vill jag beräkna en variabel statistik men innan jag gör det så väljer jag sett, För det jag vill ändra här det är att jag vill ändra så att min variabel x-lista ska vara listan 1. Så jag ändrar den så jag trycker på f 1 för att kunna få fram listorna. Och så säger jag lista 1 här. Så då väljs då X-listan till lista 1 och så sen antalet frekvensen är satt till 1. Så nu är det alla, alla mätningar i lista 1 förekommer en gång. Men om jag går ner här ett steg och så skriver jag lista istället och så trycker jag lista 2. Så kommer den att ta första värdet i den här lista 1. Och så tittar jag hur många gånger upp, eller finns. den. Det ser jag i lista 2. Så här då hänger lista 1 och lista 2 ihop. Så mätvärdena är där och antalet frekvensen är i lista 2. Så då trycker jag exit när jag är klar med det. Sådär och så trycker jag en variabel. Så och här så får jag det jag ska skriva här. Det här första det är medelvärdet så då letar jag reda på medelvärdet. Så medelvärdet är lika med 7,9. Och medianen den kan jag se här nere. Medianen får jag där. Den är lika med 8. Sådär. Kvartilavståndet det är ju mellan Q1 och Q3. Så 8 minus 7,5. Så 8 minus 7,5 som är lika med 0,5 som kvartilavstånd. Så, där. så då har vi ju kommit oss ganska långt här. Så då har jag kvar variationsbredd. Variationsbredd är, är ju det största värdet minus det minsta. Så det står ju inte här men om man vill så kan man titta på vad max är. Det är 9. här och min det är 7 eller så gör man bara avläsningen här. Så 9 minus 7 är lika med 2,0 där. Så jag har 2,0 där, medelvärdet 7,9 och median, vi kan skriva 8,0 där. Och så sen så tittar jag kvartilavståndet 0,5 och så sen så söker vi standardavvikelsen och då går jag uppåt här. Och då ser jag standardavvikelse eftersom det här är ett stickprov. Det här är då inte jag har inte mätt pH-värdet överallt utan bara på ett fåtal ställen. Och då får jag med två decimalers noggrannhet så får jag det här, den här standardavvikelsen till 0,48. Så den är 0,48. Och då är jag klar. Då har jag svarat på A, B, C, D och E på en och samma gång genom att använda räknedosan.